Hej, välkommen till Börslunch. Vi har ännu ett späckat program framför oss idag. Börsen tickar uppåt, nu ungefär 0,5%. Vi ska prata om hur Saudi-avtalet påverkar svenska bolag, om Clas Ohlson som släppte rapport och om Betsson som håller kapitalmarknadsdag. Fast dagens stora nyhet är ändå att Ericsson nu meddelar att man ska varsla över 2000 personer i Sverige och även externa konsulter. Och det här är ju naturligtvis ett dråpslag mot många orter och många människor. Och det är en del av ett större sparprogram, ska vi säga, som Ericsson redan lanserades i höstas. Och nu blir det klart hur det slår då mot Sverige och de konkretiserar det här. Vad ska man säga? Är du, Anders, förvånad att det är så pass kraftigt mot Sverige att man drar ner så väldigt mycket? Ja, det får man väl ändå säga. Det är ju tråkigt för de som drabbas. Och Ericsson har ju naturligtvis en historia av att hela tiden effektivisera sin verksamhet. Och det här slår ju också mot ett antal konsultbolag som noterar på börsen. Och ja, det blir inleds för förhandlingar, så ser vi var det landar. Men det är ju en konstant förändring de här bolagen lever i. Och man har ju en kinesisk konkurrent som naturligtvis är extremt tuff att ha som värsta konkurrent i det läget. Och det gör ju att man tvingas hela tiden effektivisera. Inte förvånad, men tråkigt. Ja. Jonas, jag ser att det är den här klassiska krassa reaktionen. Ericsson-aktien är upp idag. På 6 månader är Ericsson-aktien upp 15%. Från att ha varit en ganska trist aktie har den blivit ganska intressant. Hur ser du på Ericsson-aktien? Dels mot bakgrund av det som händer idag, men generellt också. Ja, det är fortfarande en väldigt tuff konkurrenssituation. Och jag tror väl kanske inte att det kommer tillhöra börsens starkaste bolag. Ja, det är väl framförallt konkurrenssituationen där jag ser att det finns fortsatta utmaningar. Så en liten upptick idag, ja, det är ju trevligt om man äger aktien då, naturligtvis. Men ingenting att dra några långa trender av. En annan nyhet idag är naturligtvis det uppsagda Saudi-avtalet. Saab är ner ungefär 3% idag. Och Håkan Buske, han är inte nöjd. Hur viktigt är det här för Saab? Kortsiktigt är det ju inte speciellt viktigt, för man har en väldigt stark orderbok då, och den kommer man kunna leverera på. Men det är klart att det här försämrar ju möjligheterna för Saab att sälja. Så jag förstår hans reaktion också. Och det är många som kan drabbas på samma sätt negativt då, i det kortare perspektivet. Men man ska väl inte dra för långtgående slutsatser heller då, att nu kommer svensk industri inte längre kunna exportera. Utan det är en förhållandevis liten region då, Mellanöstern. Då. Det ska man komma ihåg. Rulle, du tror fortfarande på Saab också, eller? Ja, alltså, det är jättelånga orderböcker de har. Och det finns ju många produkter som de fortfarande kan sälja i andra delar. Oavsett vad, det är ju, man ska ju naturligtvis ta ett upprop som de här verkställande direktörerna gjorde i tidningen förra veckan på allvar. Det finns ju en anledning till att man gör det. Så att det blir väl en fortsatt diskussion mellan alla företagsledare och den sittande regeringen i andra frågor, kan man utgå ifrån. Ja, precis. För precis som ni båda är inne på, så handlar det långt från bara om Saab. Frågan är om det här sprider sig till även andra sektorer. Och jag tycker det är intressant. Vi har tagit fram lite siffror på att Saudiarabien står för 1% av Sveriges export och 2,8% står hela Mellanöstern för. Så det är ganska litet. Det är ungefär 30 miljarder hela Mellanöstern nu, om det är hela arabvärlden som blir sura på Sverige, om man säger så. Och det handlar mycket om Ericsson. Det handlar också om byggbolagen. Men börsen reagerar inte på det här. Tror man... Det verkar kanske som man tror att det här... Nu ska man lösa det här på något sätt, eller? Är det den som är konsensusuppfattningen? Ja, det är väl många dimensioner på det här, för det behövs ju vår teknologi, vår kunskap i många delar av världen. Och det är klart att affärerna slutar inte tvärt abrupt nu. Det är inte det det handlar om. Nej. Utan det blir ett försämrat förhandlingsutgångsläge, men det är ju framför allt på den politiska arenan där det kommer vara frostigt ett tag framöver, nu får man ju förutse. Särskilt om man sätter allt på rött, att man nu ska man in i säkerhetsrådet, och det verkar ju gå helt om intet då, så det verkar inte ha varit en riktigt smart politisk lösning där, eller strategi då. Saudiarabien ska investera 1000 miljarder dollar i infrastruktur de närmaste 15 åren, så det är klart att Skanska och NCC och de här är ju otroligt sugna på att växa här, så det blir spännande att följa. Nu tror jag inte, de har ju inte varit där så pass på länge, på många år får man väl säga. Så jag tror inte det handlar så mycket om just den där delen, utan det är snarare underleverantörer till så här försvars- och verkstadsföretag som ska leverera in i det på sikt. Mm. Mm. Så byggbolagen tror jag egentligen inte drabbas så mycket av det här. Du tror inte det? Nej. En annan nyhet idag var ju Clas Ohlson som rapporterade. Det var en fin rapport.
Vi var nere och träffade Klas Balkov. Vi börjar med att titta på vad han säger om bolagets geografiska tillväxtmöjligheter. Ni har ju kraftiga expansionsplaner som vanligt. 10-15 butiker under räkenskapsåret 2015-2016. Var är det primärt ni tänker öppna? Vi finns idag i 5 marknader och det här är spritt över samtliga marknader som våran plan är just nu. Så att vi växer på samtliga marknader. De växer väldigt fint i kvartalet också. Är det här en aktie som man ska fortsätta ha? Ja, det tycker jag definitivt att man ska ha. Det är ju inte billigt på något vis. P-tal kring 17, och det har de legat på länge då. Men det här är ju en väldigt stabil verksamhet. Man verkar fått igång lite marknader som var tunga tidigare. Jag tänker på England då, där man ju etablerade sig. Sen så dog den engelska marknaden och man fick ingen fason och fart på det alls. Nu ser man ju tillväxtsiffrorna att här tar det fart då. Sen har man ju en liten Mellanöstern satsning också för väldigt liten och det går på franchise, men det som är intressant här är att man har lyckats med sitt kundlojalitetsprogram då. När man kommer i kassan nu så blir man ju alltid tillfrågad ur medlem då. Självklart är man ju det, så att man får hem en massa fiffiga prylar som man tycker att man ska köpa då för sin bonus där, så det har ju verkligen lyckats bra då. Vi har en grafik på Clas Ohlsons fördelning i geografier. Och där ser man ju precis som nu inne på att det är inte så mycket som är utanför Europa. Framförallt är det väldigt mycket Sverige. Och den svenska konsumenten mår ju bra just nu. Rulle, är det här en anledning att köpa, inte bara att de kan expandera utan att den svenska konsumenten mår bra, då ska man ha Clas Ohlson? Det tror jag absolut. Alltså, det syns ju i siffrorna. Jag tycker det kanske är ännu mer uppmuntrande att det som ni såg på grafiken där att Norge är 40% och 10% Finland, och där hade man ju väldigt starka siffror i februari där jag tror var upp 14% i Norge och 19% i Finland. Och jag tycker det är ju intressant i ett perspektiv där Norge har sina utmaningar med oljan och Finland har haft sina utmaningar med den tuffa industrikonjunkturen, och båda bär nu ta fart. Så jag tar nog med mig mest de siffrorna faktiskt när jag tittar på den här rapporten. Och ta bort lite grann av den oro som har funnits kring båda de här länderna och snarare ser att det kanske börjar hända saker med marknaderna. Jonas, du var inne på värderingen kan vara högt, och även om Clas Ohlson inte gått lika bra som de andra detaljhandelsföretagen riktigt på börsen, så är det ändå precis som de andra detaljhandeln, så är det ganska höga värderingar generellt i den här sektorn och Clas Ohlson speciellt. Ja, men det är för att det är väldigt stabil verksamhet och man gillar det nu. Absolut, det gör man, om man sett på alla bolag som har en väldigt stabil affärsmodell med bra kassagenerering, och det är ju verkligen det här ett urtypiskt bolag för att leverera på, så att de ska ha en hög värdering. Hörrni, idag kom också inflationssiffrorna KPI. Vi har en graf på det också faktiskt. Nu kan man se att det var väl lite bättre än vad man trodde. Är inflationen äntligen på väg upp, eller vad är det vi ser här? Ja, samtidigt kommer ju Prosperan, och tittar man på prognoserna framåt så är det ju inte några stora tal, men upp från den här nivån. Vi hade ju oljechocken som ju har letat sig in i siffrorna då. Det största bidraget till inflationen, det kan man ju själv styra över hur påverkad man är, men det var ju alkohol och restaurang. Så om man då inte går så mycket på det här eller nyttjar, så kommer inte inflationen ha varit så hög då. Kronan stärktes idag, Anders, mot euron, men inte mot dollarn, för dollarn fortsätter att vara stark. Det är väldigt intressant och stora rörelser på valutamarknaderna idag. Eller generellt kan man säga de senaste tiden. Hur ser du på det? Ja, vi kan väl konstatera att det är enorma inflöden från Amerika framför allt in i europeiska aktier. Och det bygger ju på egentligen, tror jag, samma pair trade som man gjorde i Japan förra året. När japanska yenen gick från 102 till 120, som är då typ 20% och sånt där. Och samtidigt gick japanska börsen 35. Mm. Och jag tror att en del har det minnet när man tittar in hur Europa kommer att se ut. Här har vi gått från, vad är det, vi hade en eurodollar på 1,40 ungefär, och nu är vi nere på 1,05. Mm. Och börsen har gått 15%. Tittar man på QE i USA så gick det 200% på 5 år. Mm. Och jag tror tittar man på Europa i dagsläget så är det upp 100. Så sen botten. Så jag tror att det kommer att komma 100% kvar. Alltså, det är väl lätt att säga så, men alltså, den här trenden kommer att hålla i sig. Så vad du säger att det stora internationella investerarkollektivet, de har sett först USA sen Japan, nu vill man ha ett favoritrepris i Europa lite, det tror jag. Förenklat. Mm. Ja.
Och det håller, det ser ja, det också. Definitivt. Vi är klart överviktade i Europa i våra allokeringsmandat där och ser fortsatt bra uppsida då, därför man kommer från en väldigt kontraktiv miljö när ECB har minskat penningmängden under lång tid. Nu iscensätter man ju ett nytt QE-program då, 60 miljarder euro varje månad. Det är klart det kommer komma in i ekonomin. Vi ser också små tecken där på konsumentefterfrågan etc. Så kreditcykeln kommer vara stödjande här framöver. Så det är klart att Europa kommer dra nytta av det här. OECD kom igår tror jag ut med nya som har såna leading indicators. Och de har ju legat i princip flatt eller fallit under en ganska lång period. Och nu börjar det synas. Och det där är ju någonting som i kombination med oljeprisfall och QE kommer ju att hjälpa naturligtvis ekonomin i Europa och säkert på andra ställen också under andra halvåret. Så man kan utgå från att vi kommer att se bättre siffror här när det gäller makro på alla möjliga fronter. Just det. Ja. Och ja, de här KPI-siffrorna som vi såg, de var ju lite högre än vad marknaden hade trott. Vi har också precis som ni in på QE-programmet och allt minnar ner om att bedöma räntan som är på, fortfarande på extremt låga nivåer. En tysk tioåring är nere på nu 19 punkter. 19 punkter, vilket är helt extremt. Och då kommer man, vi kommer ofta in på fastighetsaktier i det här programmet och det är nästan oundvikligt, men nu har fastighetsaktier efter en fantastisk rally i 6 månader har de gått ner lite nu den senaste veckan. Hur ser du på sektorn? Det är helt räntestyrt och varje gång vi får ett upptick på räntan så går fastigheter dåligt och det gjorde de den här gången också. Vi håller en grafik Charlotte som visar det. Jag vet inte om vi kan hålla upp den här. Men den röda linjen här är då europeiska fastighetsaktier som tickar ner här när den svenska tioårsräntan går åt motsatt håll, men också... Ja, det är den sista lilla rörelsen som är den intressanta här. När vi får en ränterörelse mot oss, då går fastigheter dåligt. Nu håller ju räntan på att ticka ner igen här då, på grund av svag efterfrågan etc. Och liksom det blir en rekyl på det, då är det klart att fastigheter kommer gå bra här framöver igen. Så att det är ett bra läge. Man kan vara så specifikt alltså att man bara... Det är så enkelt just med fastighetsaktier att man kan bara dra linjen från räntan och titta på fastighetsindex och följer dem ganska väl. Eller? Ja, det är klart att det är ju lätt att ta till sig såna här historiska samband som har fungerat. Mm. Men samtidigt har ju också fastighetsbolagen en väldigt bra affärsmodell i sånt här. När räntan fortsätter att falla och du i princip snarare ser hyreshöjningar än hyressänkningar så sitter man inne med en fantastisk modell där man kanske genererar 7-8% i avkastning på fastigheterna och lite grann med en viss belåning så naturligtvis går det vidare till bankerna då. Men samtidigt så är det ju ändå så att med negativa räntor det är jättelåg, kan du låsa in en avkastning på 5, 10, 15 år med stabil intjäning och det är det marknaden vill ha i dagsläget. Vilka gillar du mest då, av bolagen? Ja, ett bolag vi hade på lunch igår, det är Sagax som jag tycker har gjort ett fantastiskt resa. Den kan man fortsätta äga under en lång period. Balder är alltid duktiga. Just det, Balder är ofta en favorit. Jonas, håller du med det? Ja, absolut. Det är två topics. Hemfosa är ett tredje då. Jag tror att om man ska hitta några extra vinnare där så tillhör den här typen av bolag som kan förvärva och är hungriga på det, vill fortsätta växa. Och de här tre bolagen tillhör definitivt ledargarnityret här då. Så där är, ja. Högbelånade och aggressiva när det gäller förvärv. Ja. Det är strategin. Vi ska säga några ord om Betsson också. Ett håsat bolag som har hög tillväxt och hög direktavkastning. En favorit bland många förvaltare och analytiker. De håller kapitalmarknadsdag idag. Jag tror personligen mer på Unibet, för de har en one-brand-strategi. Betsson, de förvärvar och de låter bolagen leva kvar som enskilda bolag. Men vi var på Betssons kapitalmarknadsdag nu på morgonen och så här motiverar vd Magnus Silfverberg sin multibrand-strategi. Eftersom vi levererar kör alla varumärken på en plattform, teknisk plattform, så är det inte särskilt mycket mer kostsamt än att ha ett varumärke. Däremot så är det otroligt många fördelar med multibrand och många varumärken. Vi ser ju våra varumärken som en portfölj och om vi får spelare att spela på mer än ett av våra varumärken så tjänar vi oerhört mycket mer pengar på de kunderna. Och det vi har sett idag då är att kunderna spelar på i snitt ungefär 2,5 varumärke. Och kan vi få 2 av dem till oss så är vi naturligtvis väldigt nöjda och glada. Det här låter ju som ganska bra argument. Vad säger du, Betsson eller Unibet? Då måste man kolla på vad det är för mästerskap, stora händelser. Därför att om det är stora händelser, mycket
sport, fotboll till exempel, då är Unibet de man ska välja, för de har störst andel sportspel. Vill man ha stabiliteten, då är det kasino man är ute efter, och då är det Betsson som man ska välja. Det finns ett väldigt intressant bolag om man tittar på det. En av deras leverantörer då, Evolution Gaming, som nu noteras här på First North. Mycket, mycket intressant. Då. Live casino, där sitter en dealer och man spelar mot. Man vet att det är du som spelar mot den här personen. Och fantastisk tillväxt. 40% marknadsandel då. Betsson, Unibet är kunder. Har alla de stora 10 taggarna där som kunder. Kommer in på First North nu slutet av månaden då. Man har pratat om en värdering på 1 miljard ungefär. Ja, jag tycker den är lågt prissatt i det här spannet. Och tittar man på en DCF-modell så kan du motivera kanske det dubbla då. De handlas till, om de kommer in på de här nivåerna, 80-90 kronor per aktie, så är det en jätterabatt mot Net Entertainment till exempel, vilket det ska vara, men kanske inte så stor diskrepans. Så att det där är ju spännande om man är intresserad av spelaktier. Då. Evolution Gaming alltså, håll utkik. Nästa noterade kursdubblare. Slår vi fast här. Då avslutar vi med det tipset. Teckna om ni får lov. Tack för idag.